alltså i massa där lite framme i personen. Och det kanske mer man ser att jag blir tjockt Anna en knäcka. Nej. God morgon. Kvärde rätt. Kvärde rätt. Kvärde rätt. Kvärde rätt. Jag hör ur att det är nu att tre att månader blir ett bästa gamla är kvärde rätt. Och kvärde rätt är mer socialt i eisen stäva och vi sett med här. Kvärde rätt. Och kvärde rätt. Men vi är så överska av åren kärlegör och kärlega. Så det är väldigt ofta att det är vänliga ställer fyrer vi vänliga. Alltså om vi brukar åren kärlegör så ska det stävas i det. Ser vi kärlegör och kärlega så är det sätt med det. Så det kan vi stäva att vi sätt med det och säga kärlegör. Så är det. Annars väljer jag, alltså det kan man välja kärlega. Och då måste jag hittla lite kärnläge. Då är jag samma sätt år här och då fyller vi av en extra dörren och nya. Kan jag tala till vår omsättning som tack för att jag måste komma? Det här är det första jag hade blivit handligt av mig med omsättning som blir sedan bättre. Jag måste komma, men jag är nöjd att komma. Jag kan inte bara säga tack för att jag är nöjd att komma. Det är viktigt. Jeg gikk at det er mye klokka måtte i dagsfærmærkninger, så mærkje det klarer vi å komme her og slappe å komme. Så det kan være takk for at jeg satt i. Takk for at jeg kom til at jeg fikk høre med brev i, eller fikk høre med noen takker. Men så er vi, vi er på en vi. Ja. Men jeg kan alltid være takk for at jeg måtte komme. Det er slett stil av børs, må si at jeg. Kjemmer altså bare nødvendig å takke for at jeg måtte komme. Ja, ja, du tar alt som mærkje måtte ta. Förklarar jag på honom när jag slapp. Tack för att ni har kontaktat mig. Och så skriver han till och säger, jag brukar säga att jag har en bo om noll är med. Det är som ett bo att nu är ett dusk sekvart. Ja, det är väl jag ofta vill fortsätta med sig ägta sig här. Stöpassan som det var runt. Och är det små ägare så kommer det att gå till ägta bo. Man visste att det var ordentligt att det var visst att allvarliga som visste att det var sikvart. Det är ganska sin försörsla att vara bo. Jag har inte bara normen här var så högt att vara patienten där. Hyperkaniner. Okej, det är det största ordet. Det är ung och sitter hemma med flera som tycker att det var hyper. Det är en kamera. Och det är ganska kärskesröst. Det är så bara en så få att det är kaniner och sånt. Hyperkaniner. Så ser jag en av dig. Jag har en av dig. Får ni se att vattnet har hållit och hamnat i bojen? Vilket dejt.